Då så, har vi fått fram 6 siffror. Vi kan ta lite paus här i tävleriet, tycker jag. Och Sverige och Sovjet kan nu äntligen glatt och väldigt stolt och väldigt mycket välkomna Frida. Jag väljer den delen. Du väljer den delen. Ja. Tycker du att det är stiligt? Är de alltid med? Varje gång? Vi funderar på att matcha. Ja. Det är mycket tjejer och så tänkte vi att vi har lite... Jag kommer gärna igen nästa lördag också. Deal! Ja. Nästa lördag kommer Frida tillbaka. Vi har husband, Frida. I kanon. Väldigt välkommen. Tack så mycket. Tycker du alltså det är stiligt med män i uniform också? Ja, visst är det. Där är det. Supersnyggt. Ja. Vi har ju lite landskapstema här i vårt program. Du har förstått det. Du har framgått lite. Du har anat det lite grann. Ja. Snygga tjejer också. Visst är det? Har vi kul eller har vi inte det här programmet? Ja. Ja, du vet det. Du, jag ska bara fråga. Du bor ju inte här så mycket längre i Sverige. Nej, jag bor inte här alls egentligen. Ja, men du är här nu. Nu är jag här. Ja. Men när du sitter här nere i Schweiz och så trots allt så saknar du filmjölken och folkparkerna. Och när du drömmer Sverige och tänker, är det något speciellt landskap som... ter sig extra djupt och längtansvärt, om man säger så. Jo, om jag ska välja i ordning då så måste jag välja det landskap jag bodde i alla fall längst. Och det är Sörmland. Vad har vi i Sörmland? Ja. Vad är det speciellt för Sörmland? Sörmland tycker jag är ett otroligt vackert landskap. Det har en natur som är rätt fantastisk. Jag vet inte om du känner till Sörmland så väl. Jo, jag känner. Men det är så här, känner du till Skåne då? Flen. Känner du Skåne? Ja, jag känner. Ligger sist i det. Det väljer jag som tvåa nämligen. Det är bra på dialekter? Nej, sådär. Jag kan lite. Ja. Ja. Var är Skåne? Skåne sitter där borta. Hej Skåne! Du ska inte behöva imitera dialekter utan vi tänkte vi skulle få se prov på din musikalitet på det gamla vanliga sättet. Vad kul! Ja, scenen är din. Och så Frida, gör det så lätt. Oh.
förstår. Kommer långväga. Vi har några från Tyskland i publiken. Vi har en paar Deutschen hier. Ja, war es gut? Great. Great. Yeah. Absolutely and a few from great. Australia as well. Hi. Australia as well. Australia. Yeah. You're happy? Fine. Yeah, Frida. Absolutely fantastic, Frida. Yeah. She promised to be back next Saturday. You have to go, come back then from Australia, right? Yeah. Så nu.